I JavaScript har vi möjligheten att använda någonting som heter nästlade funktioner. Vi har ju sett tidigare att vi kan nästla if-satser, vilket betyder att du kan ha en if-sats inuti en annan if-sats. Vi kan göra likadant med funktioner. Faktum är att det är tämligen normalt i JavaScript att ha just nästlade funktioner. I den lila bilden här på sidan så ser vi ett exempel på en nästlad funktion. Vi har en funktion som heter hypotenusa. Hypotenusan vill veta två siffror. Den vill veta siffran A och siffran B. Inuti den här funktionen har vi en nästlad funktion som heter square. Square kommer att returnera ett tal upphöjt till ett annat tal, men än så länge så bryr vi oss inte om det. Vi hoppar istället till tredje raden här och ser att det står return math.squareRoot square a plus square b. Här kommer magin in i bilden. Square, ja, det är ju funktionen som finns inuti funktionen hypotenusa, och om vi ger indatan a till funktionen square så kommer den att ta emot den variabeln som ett x och returnera x gånger x, det vill säga upphöja x i 2. Vi gör samma sak med b-variabeln och återigen anropar funktionen square som tar emot indatan b och returnerar b i kvadrat. Slutligen så kan vi returnera roten ur dessa två tal i kvadrat, det vill säga en hypotenusa. Att ta funktioner inuti funktioner är en ganska häftig grej som du kan faktiskt göra i JavaScript, och det finns till och med tillfällen då det är applicerbart. Det är inte alltid man vet på förhand hur många stycken inparametrar en funktion kan komma att få. Vi har ju sett exempel där man kan hämta in 0 indataparametrar eller 1 eller 2. Kanske till och med i vissa fall har vi sett exempel på där du kan ta in 3 stycken indataparametrar. Men låt oss nu säga att vi gör en funktion som vi inte på förhand vet hur många stycken inparametrar det kommer att bli. Till vår hjälp så får vi då ett objekt definierat av JavaScript som heter argument. Argument-objektet är ett objekt som håller koll på just inparametrarna till en funktion. Vi tar ett litet exempel på det där. Låt oss säga att vi har en funktion som vill ha en inparameter. Istället får den här funktionen 2 stycken inparametrar. Det här kommer inte att resultera i ett syntaxmässigt fel, snarare gör vi som så att de här extra parametrarna blir tillgängliga genom en array som heter arguments. Alla inparametrar finns alltid lagrade i denna arguments-vektor, och om vi får 2 stycken inparametrar till en funktion som egentligen bara vill ha en, kan vi alltid beta av de här argumenterna, för de ligger i den här arrayen som heter arguments. Första inargumentet ligger på plats 0 och andra inargumentet på plats nummer 1 och så vidare. Jag tänkte vi skulle ta ett exempel på den här ganska tuffa funktionaliteten, och för att göra det har jag förberett en fil som heter 8inparametrar.html. Jag tänker mig som så här att vi ska ha en funktion som heter max. Vi gör först en parameter som heter, eller först en variabel som heter largest, och largest får sitt värde genom ett funktionsanrop till funktionen max. Jag skriver ett visst antal inparametrar till den här funktionen. Jag vet inte ens hur många jag har skrivit där. Det spelar ingen roll. Det är det som magin ska lösa åt oss. Efter det där så ska vi skriva ut det största talet. Största talet i mängden var också vad det nu är som ligger lagrat i talet largest. En sträng konkatenering där så blir allt mycket bättre också. Vi ska nu skriva en funktion som heter max. Function max. Så där.
Det som är speciellt med just den här funktionen är att vi på förhand inte vet hur många stycken inparametrar vi har här. Vi kan inte börja att skriva tal 1, tal 2 och så vidare om vi inte vet hur många som kommer. Vi använder kommentarstecken för det här. På det sättet skriver vi att vi inte vet hur många inparametrar som kommer att finnas här. Det vi ska göra är att i en for loop gå igenom alla inparametrar som vi fick till den här funktionen och kolla vilket av dem som är störst. För att fixa detta så deklarerar vi en variabel som vi kallar för störst hittills. Vi kan väl säga att det största värdet hittills vi har hittat är 0 och därefter så ska vi gå igenom den här inargumentlistan som vi har. För detta gör vi oss en variabel som heter i vanlig ordning att loopa på. Och i ska nu loopa igenom alla dessa argument som vi får. Vi vet ju som sagt inte hur stor den är, men det är där den här arguments-objektet kommer in i bilden. Om vi säger arguments och length. Som vi sa tidigare så lägger sig alla inparametrar i den här arrayen som heter arguments. Per definition läggs de där per default. Och eftersom det är en array så har en array en viss längd. Och den längden kan vi få reda på genom att säga arguments.length. Så många stycken argument skickades till funktionen. Nu är det bara för oss att leta efter det största. Vi tittar på varje plats och kollar om innehållet på den här platsen råkar vara större än det som vi har som störst hittills. Det vill säga om innehållet, om argumentet som gavs i någon här var störst eller rättare sagt större än det som vi hade sedan tidigare, så tar vi och lagrar undan det där och säger att störst hittills är innehållet i den där platsen, den här argumentlistan. När det där är klart, när vi har gått igenom alla tal, så kan vi helt enkelt returnera det största talet. Vi säger return störst hittills, för då kommer störst hittills att vara det största talet av dem alla. Så där skriver vi alltså om vi på förhand inte vet hur många argument funktionen får. Därefter skapar vi en variabel. Vi säger att den är 0 till att börja med, för låt oss säga att 0 är det största talet som vi har. Och sen så går vi igenom argumentslängdstycken indataargument och kollar för varje argumentposition, för varje argumentindex i denna arguments array. Finns det något tal som är större än det som vi har hittills? Finns det något tal som är större än 0 till att börja med? I sådana fall så sparar vi undan detta talet till störst hittills. Det här är ganska bra. Det finns en dum grej om någon till exempel matar in minus 89. Då kommer ju minus 89 att vara ett betydligt mindre tal än 1. Så det vi bör göra är inte att sätta den här till 0, eller låt oss säga att det bara är negativa tal som skickas in och vi sätter den här till 0. Det blir inte så bra. Eftersom detta är en siffra så kan vi väl tilldela den här till en väldigt liten siffra. Negativ understreck infinity, det är en väldigt liten siffra. Det är den minsta siffran som JavaScript kan hantera. Så liten är den. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och testar. Vi ser att svaret blev största talet i mängden var 56. Om vi tittar på dessa talen så ser vi att 56 faktiskt var det största talet som fanns i den här talmängden. På det här sättet kan vi alltså göra i JavaScript för att skapa oss en array som heter arguments, och den här arguments-arrayen den finns alltid med dig, och om vi inte vet hur många stycken indata-argument som kommer att ges till en funktion kan vi alltid ta reda på det genom att gå igenom den här arguments-arrayen, för i den så finns alla inargument till en funktion alltid.
Det var det jag tänkte gå igenom idag och jag hoppas det var lärorikt.